Tjenare, sheriffen, 90 grader. Jajamän, det är dags nu igen. Jag gjorde 3 stycken video på raken här och får ladda upp nu. 3 brevvideo som kom med brevduvor. Fattar ni eller? Hä? Till allvaret. Nu har den här jävla mördaren Zelensky med sin käring varit här i Sverige i våran riksdag och regering och träffat alla de här jävla politikersvinerna som styr vårt land. Riksdagen och Mingmutten och hans gelika stod uppställda med Jimmy Åkesson och alla de andra jävlarna på en trappa och blev fotograferade med den grisjäveln. Och hans käring, fy fan, säger jag, vilken jävla regering. Vi tar hit mördare och låter dem vara i vårat parlament och så vidare och så vidare. Och kungajäveln hade också han pratat med och träffat. Hur i helvete kan han hålla på att släppa in den jävla idioten i vårt land? Zelensky, den jävla mördaren, är lika mycket stor mördare som Putin är. Han åker omkring med sin käring och glänser och slår sig på bröstet och visar hur jävla bra han är. När hans eget folk slaktas och lemlästas, barn, djur, alla äldre mördas hänsynslöst i kriget mot Ryssland. Och så åker den jäveln omkring och glänser och tigger vapen, pengar. Nu har han blivit lovad eventuellt att få JAS-plan från Sverige också. Det finns ingen hejd på den här jävla idiotin den här regeringen håller på med. Det finns inga gränser på dårskapen alltså. Med han Mingmutten i spetsen. Jag begriper inte hur i helvete de tänker. Ska vi nu skänka plan och vi har skänkt miljarder pengar och ammunition och you name it, hela skiten. Och så kommer han hit och tigger ännu mer, så åker han till Holland. Och det blir han lovade F-16-plan som Amerika tillverkar. Alltså, hur länge ska den här idioten få hålla på egentligen? Och hur kan han med åka runt i världen och tigga både det ena och det andra med sin käring och bo på hotell och träffa i Sveriges riksdag och de här idioterna står uppstaplade på en trappa och blir fotograferade med den här mördaren och kungajäveln? Vad fattar jag lite detta? Så jag begriper det bara inte hur det kan få tillgå. Det är för mig helt obegripligt. Han skulle inte sätta sig en fot på svensk mark, den tycker jag, den här mannen. Överhuvudtaget. Men här slickar de honom i röven och som alla andra. De skänker och de ger honom det ena och det andra. Bara han begär och vill ha, så får han det. När ska han betala tillbaka detta eller kommer han inte att göra det? Det kanske är gratis alltihopa. Och jag hatar det här jävla regeringen som vi har alltså. Fy fan, det är inte värda namnet av de här jävla idioten som sitter där. Sicket avskum till regering. Jag säger bara det, fy fan säger jag, måtte det ta slut det här skiten i Ryssland. Det är så vedervärdigt så det är inte klokt. Och så får en sån jävel omkring och tigger och ber och skiter sitt eget folk. Han åker med sin käring, det är en snygg tjej visserligen. Men det spelar ingen roll, det har inte med det att göra. Att han kan med, jag fattar inte det. Hoppas han får till straff den här jävla grisen. Så det bara känns ända in i helvete på honom. Han är inte värd mer tycker jag. Han är inte med mer än vad Putin är. Det är 2 stora skitstövlar båda 2. De ska ställas in på riksrätten med människorna tycker jag. Absolut. Liksom den svenska regeringen ska göra det. De ska också ställas in på riksrätten tycker jag. De skiter i det. Den svenska regeringen skiter i det egna folket. Vägar, infrastruktur, allting blir eftersatt. Men pengar till förbandelse skänker vi utomlands. Det går bra. Det är inga problem. Fy fan, säger jag bara. Nu får det fan med våra nog. Nu räcker det, som man säger. Per Strömmer. Jag är så innerligt trött på den här jävla regeringen så det kan inte ni tro. Och Jimmy Åkesson står och glänser i den skiten där på trappan. Fy fan, säger jag alltså. Ja.
Det var detta jag ville säga, bara mina vänner. Ha en fortsatt fin söndag. Tjingeling.